Det finns platser som inte låter sig tämjas. Platser där människan bara är en tillfällig besökare och där naturen fortfarande styr med absolut makt. Inga markerade stigar, inga fjällstationer att söka skydd i, ingen täckning att nå omvärlden. Sarek. Ett mäktigt rike format av uråldriga glaciärer, dramatiska fjälltoppar och dånande jockar. Här tystnar bruset från den moderna världen och tiden verkar stå stilla i tusentals år. Att kliva in här handlar inte bara om att vandra. Det handlar om att böja sig för naturens egna villkor. Så luta dig tillbaka, följ med på en resa genom Europas sista riktiga vildmark. Sarek. Ja, varmt välkomna till Sarek då. Här sitter jag vid tältet, har precis slagit upp det och kom hit ganska sent, typ vid 7, så att det blev bara några kilometer nu på kvällen fram till rastplatsen på Padjelantaleden där man har fin utsikt över Akkafjället, en trevlig fors med ett roligt namn här bredvid. Och ja, det blir nog inte så mycket mer än så idag. Jag äter lite middag och nu ska jag bara vila mig efter den här långa resan med buss och tåg. Och så blir det nya tag imorgon helt enkelt. Sarek, eller Stora Sjöfallet då, bjuder ju som vanligt på regn första dagen. Så det kom några droppar här. Men det var inget som hindrade allt för mycket. Så att ja, det är bara att ladda om så ses vi imorgon. Nu kör vi. Varmt välkomna till Sarek. God morgon. Nu har jag börjat gå här. Fortfarande på marsch mot Sarek längs Padjelantaleden. Och ska gå ner till treparksmötet där Sarek, Stora Sjöfallet och Padjelanta möts. Och där viker jag av in i Sarek helt enkelt. Det är mulet, vindstilla, ganska skönt väder. Så egentligen ska jag bara gå längs Rotesvagge idag som borde vara ganska lättvandrad. Men ja, vi får se om det blir någon regn. Än så länge ingenting. Peppar peppar. Så hörs vi i Sarek helt enkelt. Så där då, nu är jag officiellt inne i Sarek. Förra gången gick jag ju rakt fram vid treparksmötet, fortsatte Padjelantaleden. För 3 år sedan gick jag också in i Sarek. Fick vända på grund av stormen Hans i Holland regn. Så att i år hoppas jag att väderguden är med mig och att jag kan kvittera mot Sarek som leder 1-0. Men ja, det är lite mer vind just nu. Men fortfarande mulet och inget regn än. Så vi får se vad den här dagen har att erbjuda. Häng med!
För er som inte har varit i Sarek så är det ju bitvis ganska lättvandrat när man går på de här stigarna där de flesta andra går. Och i och med att det är så pass stora dalar så blir det också ganska enkelt att orientera sig. Det som ofta är klurigt är ju vaden, och speciellt om det regnar mycket så kan det vara väldigt mycket vatten. Så att det är egentligen det man får se upp med. Men ja, jag tuffar på här längs Sareks motorväg mot Nijak och ja, kanske ett vad sen på eftermiddagen. Vi får se. Jaha, då är jag framme vid Kisuriskåtan och den är ju väldigt luftig och skön, speciellt en dag som denna när det blåser lite. Så att jag passar på att ta lite lunch här. Det har gått bra fram tills nu. Ja, det går bra nu också. Det kom något stänk med regn, men annars har det varit mulet och lite blåsigt bara. Så att lite lunch och sen vidare. Sådär då har jag börjat gå igen efter lite lunch vid kåtan. Det kom lite sol nu så att det är alltid välkommet och kul. Så att nu går jag här mot Nijak, har hela tiden god uppsikt över Sareks portvakt Nijak, ett spetsigt berg som man enkelt känner igen. Och ja, det är lite regn som glider i luften här och var, så vi får se om det träffar mig någonstans någon gång. Men ja, så här långt går det bra. Vi hörs! En annan sak som gör Sarek lite besvärligt är ju alla våtmarker och myrmarker där man inte alltid kan gå rakt över. Så det brukar leda till lite omvägar och sådär. Så att det är också en sak man får ha med sig om man vandrar här.
då var den dagen slut. Det kom ganska mycket regn här i slutet och piskade på ganska bra med lite vind. Men jag lyckades ta mig över Smaila Jokko, den grumliga glaciärjocken som är här i Rotesvagge. Så nu har jag slagit upp tältet, ska bara ta det lugnt och sen så får vi se vad som händer imorgon. Ses vi då! God morgon. Dag 3, eller förmiddag kan man säga. Klockan är 12 nu. Jag ska börja gå igen. Det regnade lite på förmiddagen så jag väntade ut. Ja, jag gick ganska långt igår så att det finns tid för sånt med. Så idag ska jag bara gå sista biten här i Rotesvagge och sen svänger jag in i Rapardalen efter Skarja. Så häng med! Jag har passerat Skarja som är Sareks enda egentligen raststuga och nödtelefon. Här passerade jag också Smaila Jokko igen. Den här gången på en bro som var tur för den har växt sig större sen sist. Och nu är det egentligen bara att sätta full fart framåt här längs Rapadalen och så lär väl vaden komma ett efter ett så sakteliga. Men ja, fortfarande lite mulet väder, lite regn i luften. Man ser liksom att det hänger lite moln, men hoppas att det håller sig så här. Så kanske det blir finväder de kommande dagarna. Vi får se. Det blir bra.
Så, nu har jag passerat ett vad här och jag bestämde mig för att slå upp tältet. Det kom lite regn nu så jag hann precis få upp det och ja, det blev inte så långt idag, inte lika långt som igår, men det jämnar ut sig i längden. Så det är ganska skönt också att inte behöva gå långt varje dag. Det tar ju det också. Men ja, det är nog allt vad den här dagen har att erbjuda. Jag ska laga lite middag nu och sen så blir det bara att ladda om tills imorgon när det förhoppningsvis kommer lite finare väder. Så att vi hörs då. God morgon! Nu har solen kommit med besked och har strålat hela morgonen. Så att det är väldigt välkommet. Det regnade en del i natt så man var lite fundersam där om det skulle komma sol eller inte. Men det gjorde det, som tur var. Så att idag fortsätter jag ner längs Rapadalen. Ska upp i den här höga dalen Snavavagge. Passera förbi Loddebakte som är ett fjäll där också. Alldeles intill Rapadalen. Och sen ner igen i Rapadalen och fortsätta där. Så det blir nog lite skog sen. Så får vi se om myggen vaknar och kommer och jagar. Det blir nog bra det också. Men ja, vi hörs. Sådär då har jag kommit upp här i Snavavagge, den höga dalen, och sitter och har lite fika, blickar ut över nästan ner till Rapaälven, stor glaciär. Så att det är väldigt lyxig utsikt, och sen ska jag bara gå vidare här ner mot
Rapadalen igen, ansluta där. Det var en ganska brant passage upp hit så att det tog lite tid, men det är ingen fara. Det är sånt man får räkna med. Har gott om tid så att det är lugnt. Men det var skönt med lite rast och vila, så tuffar jag på sen. Nu blev det lite lunch här med utsikt över Rapaälven. Nu börjar den verkligen bjuda upp och bli så spektakulär som man har hört att den ska vara. Det är superhäftigt och stort. Så att det har gått bra hittills. Snavavagge är nu avklarad och nu ska jag bara neråt igen, följa stigen ner i skogen, och det blir väl kanske ett vad på vägen. Och sen blir det lite skogsvandring ett tag då. Får se om, som sagt, om myggen har vaknat och om det fortfarande är lika blött. Det har ju regnat en del i natt och lite igår, så att får se om det har torkat upp. Men det märker vi, så att det blir bra. Så där, då har jag passerat jocken här nedanför dalen från Snavavagge som var full med såna här smörbollar, tror jag de heter, stora smörblommor. Och nu vinkar jag lite hastigt till rovdjurstorget här bakom mig, där man har sett många rovdjur. Och sen nu börjar djungeln här i Rapadalen. Det blir björkskog och kanske något till vad, och sen får vi se hur långt jag går idag helt enkelt. Det är fortfarande ganska soligt, lite mer moln, vilket är ganska skönt, för det kommer nog inte blåsa lika mycket här nere i dalen, så att det blir kanske väldigt varmt, men vi får se, det blir bra. Ja, Rapadalen är ju verkligen en djungel. Det är ju smörbollar, midsommarblomster, stormhattar som bara täcker hela marken. Och det är ibland lite svårt att se den här stigen som går. Det är lätt att tappa den, men plötsligt så dyker den fram igen. Så det är skönt. Och sen de här björkarna som också viner i vinden och vaktar hela dalen. Och såklart Rapaälven här i bakgrunden som dånar och forsar fram i en väldig fart. Så att, det är häftig vandring, verkligen.
Så där då har jag lämnat Rapadalen, eller ja, jag kommer gå den höga vägen här uppe på fjället så man slipper den här djungeln. Den är ju bitvis ganska tuff med videsnår och vad och sånt där. Så att det var rätt tufft det också. Det gick för det mesta bra, men ibland så tappade man stigen och då fick man liksom gå lite omvägar och sådär. Så det blev väl ingen fara egentligen. Och sen gjorde jag ett vad här på slutet över Alep, Vassa, Jokko. Och sen följde jag bara stigen upp och hittade en tältplats här som jag fick rekommenderad av en annan vandrare som jag mötte. Så. Men det är nog allt vad den här dagen har att erbjuda. Det har varit strålande sol hela dagen och det är jätteskönt. Faktiskt ganska skönt att gå också nere i dalen där man fick lite skugga från träden. Annars hade det blivit väldigt varmt. Nästan som man hade bränt sig och grejer. Så att, det var perfekt väder och superfin dag. Så vi hörs imorgon helt enkelt, så hoppas vi att det fortsätter med godvädret då. Ännu en solig dag här på fjället och det är skönt efter en ganska blåsig natt där det blev ganska kallt också. Men nu är solen framme och värmer och jag har vinden i ryggen här när jag går den höga vägen bort mot Skjerfeklippan. Jag ska korsa Lulep Vassasjokko på något sätt. Den skär ner en ganska stor djup ravin så att det blir kanske till att gå lite högre upp i terrängen och ta den därifrån helt enkelt. Vi får se hur det ser ut. Men annars så får vi hoppas att godvädret håller i sig och att det blir en fin dag. Men det tror jag. Så att det är bara att hänga på.
Sådär, då har jag tagit mig över Luleå Vassartjokko. Det gick väldigt bra. Jag hittade en bra plats där det var brett. Det var ju en klar och fin jock och inte så strömt heller. Så det var väldigt skönt. Så nu fortsätter jag bara här. Det kanske blir lite blockig terräng bitvis framöver, men det ska nog gå bra. Solen går i moln och så fram och så kommer den. Och så det är lite av och till med den. Men det är väldigt skönt att det inte är någon regn eller något sånt väder i alla fall. Så det är väldigt fint. Väldigt fint. Så att, vi hörs. Så där då, nu har jag tagit mig ner och är nästan framme här nedanför Skärfeklippan där jag tänkte leta tältplats. Och nu har Rapadalen verkligen börjat öppna upp sig. Och det är ju, man förstår ju liksom inte hur stort det är förrän man verkligen är här. Det är helt otroligt. Verkligen. Så att ja, det blir nog till att hitta en riktigt fin utsikt ikväll så man får sitta och njuta av det här och sen gå till Skärfe typ imorgon och se hur det ser ut därifrån. Fantastiskt. Så där då, nu är jag framme vid foten av Skärfeklippan här och har ju egentligen gått hela den höga vägen då, så att det mesta av vandringen inuti Sarek är egentligen avklarad, de tuffaste etapperna så att det är väldigt skönt på ett sätt. Det har varit fint väder idag också, ganska soligt, bitvis lite moln och sådär, så att väldigt fint. Nu har det dock kommit in väldigt konstiga disiga moln så att jag vet inte riktigt vad det blir av det här. Men det blir nog bra det också, ska vi se. Så att
Jag ska väl egentligen bara laga lite middag och ta det lugnt i vanlig ordning så här på kvällen. Och så får vi se vad som händer imorgon. Men det blir nu upp på Skirfe och se om man kan få till lite fina bilder där. Och sen vidare helt enkelt. Så då ses vi imorgon. Och där då jag började gå. Jag tog lite sovmorgon och satt och blickade ut över Porteglaciären och Nammatj här nere i dalen. Det är verkligen spegelblank längst ner i Rapaälven. Men idag ska jag gå upp mot Skirfe och se om det blir någon fin utsikt. Det lär det bli. Se om det blir lite finare väder också. Det är lite mulet nu så att får se om det blir lite bra bilder ändå. Men det blir nog bra. Och sen är det neråt mot Aktse-hållet och mot den lilla båtturen mellan fram till Sitojaure-stugorna. Får se om jag tar den ikväll eller imorgon bitti. Det är vilket som. Det finns tid. Så att det är planen för idag. Får vi se hur det går.
Sådär då, nu har jag slagit läger efter en lång dag och det var ju en fin utsikt jag fick uppe på Skierfe. Det var verkligen värt att gå dit, det sprack ju upp och blev väldigt fin sol så jag tog lite lunch där, pratade lite med andra och sen gick jag tillbaka ner och genade lite till båten över till Sitojaure. Jag tänkte det är kanske lika bra att ta den när den går så att slipper man gå upp så tidigt imorgon så tar jag lite sovmorgon istället. Så att då vandrar jag på här efter Sitojaure en bit mot Saltolukta. Och nu har jag hittat en fin tältplats här med utsikt och en fin liten bäck som forsar här bakom mig. Så att det blir toppen det. Så får vi se vad som händer imorgon. Det blir väl kanske lite molnigt men kanske sol också. Så det visar sig. Vi får se. Men då hörs vi imorgon. Jaha, sista dagen då och jag vaknade här till strålande sol och det har varit lite moln fram och tillbaka men det blev en väldigt fin dag idag också så att det är sista dagen idag så att jag ska bara gå ner till Saltolukta fjällstation, det är ungefär 1 mil och sen är turen färdig helt enkelt så jag får passa på att sammanfatta lite. Det har ju varit en fantastisk tur verkligen, jag har haft väldigt tur med vädret. Det var ju lite regn första dagarna men sen ordnade det ju upp sig väldigt fint. Speciellt när jag kom ut och såg Rapadalen för första gången och även på Skierfe-klippan så blev det ju toppen fint väder. Så det är väldigt kul. Kroppen, utrustning har också funkat väldigt bra så att inget att klaga över egentligen. Så att skulle jag göra om turen då? Ja, man ska aldrig säga aldrig. Ofta så är det ju så att när man gör saker för andra gången eller för tredje gången så kan det ju bli bättre när man tar med sig lärdomar och erfarenheter från den här första gången då. Så att just nu är jag lite mätt på Sarek för ett tag men det kan ändras. Man ska som sagt aldrig säga aldrig så att det är inte omöjligt att jag kommer tillbaka i framtiden men tills dess och tills nästa gång så får ni ha det så bra. Det rundar av den här filmen så ses vi snart igen. Ha det gott!